Halo. Titi. Hörru, tror du inte att du kan smita nu? Jag har ju faktiskt redan gjort mina arbetsuppgifter. Din klänning. Tack, detsamma. Lova! Lova! Det går! Pappret har som ni ser så det blir vinklat så och så har Tina men Els. Ska du ta skorna på bordet? Ta bort dem. Och bra att du kom, Katarina. Vi gör den här stående solfjärden. Puss, puss! Puss, puss. Jag brukar göra så här. Men Elin, inte nu. Det är jättemycket att göra idag. Du kan inte hålla på. Du får sluta larva dig. Men vadå hålla på? Jag håller inte på. Vadå hålla på? Och käften. Oj, förlåt. Vad är det? Nej, alltså det är ju... Det är ingenting, det är ju... Lugnt. Det är något med henne. Alltså det är något med henne. Jag håller på. Fan, mår du själv? Oj, är du läkare och modell? Eller inget av dem kanske? Hur är det nu? Hur är det nu?